Sebastian var tio, jag var kallad för liten. Skit i allt och du vet att fuck polisen. Jag bara lägger det tight och skiter i er, du känner freestyle. Och du vet jag är fett tight, bara lägger det tog, du borde backa. Är du så galen, jag är en motherfucker.